Välkommen till Morningstar. Det här är galet. Kolla vad Hanna håller på med. Vad gör du, Hanna? Jag gungar. Ja, men... Det är jätteroligt. Det finns inte gungar där. Ska jag hoppa i den, tror du? Ja, jag tycker nog det. Tror att det passar dåligt faktiskt. Tror du det? Ja. Alltså, det här är galet. Vi är nere vid vattnet på barnens badstrand. Kolla här. Det är en jättefin strand. Gud, vad fint är det. Visst är det fint här? Ja, det är jättefint. Är du badnödig, Hanna? Alltså, jag tycker det är lite kallt för att bada faktiskt. Ja, det är faktiskt det. Ja, jag tycker det. Det är några stollar som badar där borta, för att det är någon sorts djur. Nej, vet du. Det står i Bibeln så här att var... Oj, en fel här. Nu ska jag säga. Var sak har sin tid. Och då är det så här att bada, det gör man ju på sommaren när det är varmt och skönt. Det gör man inte på vintern. Och det är så att vissa saker, ibland ska man göra massa saker. För att det, nu ska jag få handla med där bakom, det är kul att se det där. Ibland ska man göra massa saker och ibland ska man faktiskt vila. Ibland ska man jobba hårt, ibland ska man vila, ibland ska man bada, ibland ska man inte bada, ibland ska man hugga ved, ibland ska man elda veden, ibland ska den torka, det är massa sådana saker. Och man får göra rätt sak i rätt tid. Får man tänka på ibland. Ibland tänker man att man ska jobba och slita jämt, men ibland är det viktigt att man också vilar. Eller som Hanna, hon är gungnödig. Ja, då får hon gunga. Visst är det bra? Var sak har sin tid. Ibland ska man ha fullt ös, ibland ska man vila. Ibland ska man ta det lugnt, ibland ska man jobba vidare. Bara så. Ha en bra dag, vi ses imorgon. Hej då! Hanna, du får vinka. Kan du hoppa förresten? Jag vet inte lite. Ja. Du ska hålla i min väska. Ja. Woo! Snyggt! Bra jobbat! Hej då!